Dokumentärfilmen Utan återvändo om två emigrantkvinnors öden. Ida Lindgren som 1870 emigrerade till Amerika och Shamiram Shamon som 110 år senare lämnade Syrien för Sverige. Malmö den 5 april 1870. Käraste goda mamma. Ett sista brev får jag ännu skriva till min kära mamma innan vi lämnar Sverige. Vi reser imorgon förmiddag klockan 10 om Gud vill. Jag emotser denna resan med mycket ängslan. Men Herren styrer och han är med och hans godhet räcker så vitt som skyarna går. Ack vad det är underligt att tänka på denna långa resa och bosättning så långt bort i främmande land. Om Herren hjälper oss att någonsin upphinna det landet. Så många oroande tankar kommer nu allt mera och mera i sinnet, ju närmare det lider. Barnen är så riktigt krya. De har haft mässlingen i faggorna allesammans. Och lilla Anna är hostig och snuvig. Man åkte ju inte hit frivilligt. Jag åkte inte hit frivilligt bara för jag ville åka till Sverige. Och det är många som har samma situation som jag har. Man blir tvungen. Farväl nu, kära älskade mamma. Skriv snart och bed för oss. Mången varm bön. Hälsa Oliva och Sandberg och barnen och Wilhelms alla. Gud välsigne mamma. Mammas Ida. Jag minns inte mycket av Syrien. För jag var liten när vi flyttade till Libanon. Och vi hade det jättebra. Men sen när kriget börjar, då kunde vi inte liksom fortsätta att leva i Libanon. Då var det oroligt, för alla fick vara med. Mina bröder och min pappa, de var tvungna att vara med i kriget. Och så, de flydde. Ombord och fartyget den 4 maj 1870. Käraste min mamma. Några ord får jag skriva så att mamma ser att jag lever. Vi är nu nära Quebec. Så att imorgon, strax efter middag, kommer vi att gå i land om Gud vill.
har varit en svår resa som har räckt 16 dygn istället för 10 att 12. Och svårt väder hela vägen, emellanåt riktig storm. Herren har nådeligen hjälpt oss över hav och djup. Vi är alla krya, både stora och små. Men sjösjuka har vi alla varit, utom Ida och Anna. De har ej lidit av rullandet. En sådan köld att jag knappt kan hålla pennan. Men några isberg har vi ej mött. Tiden har varit lång och tröttsam. Och ansenligt har vi magrat. Ty vi har svårt att finna oss med maten här, då vi har någon matlust. Gustav säger att han lagt sin mage i Atlanten. Åja, lite är där väl kvar, lika väl. Varför gick då så många emigranter här på Sillgatan på väg mot hamnen? Precis som hos de invandrare som idag kommer till Sverige var skäl många och komplicerade. Det var inte bara fattigdom som satte igång denna stora folkförflyttning. För många frireligiösa var religionsförföljelse skäl nog att utvandra. Människor sökte efter ett rättvisare samhälle i Amerika. Vi flygde hit till Göteborg och där liksom fick polisen träffa oss. Då vi blev, ja, de förhörde mamma för hon var liksom vuxen och jag var liten och Josef var liten. Och vi satt i fängelse 4 dagar, sen de skickade oss tillbaka till Libanon. Det var första gången vi kom hit alltså. Kansas, den 1 juni 1870. Älskade mamma och ni andra kära släktingar. Vår resa gick visst lyckligt, fast en långsamt, både till lands och vatten. Och att Herren bevarat oss har vi flera gånger sett verkliga bevis på. Då vi kom till sista stationen var Albinsons oss till mötes där, vilket vi naturligtvis blev glada över. Nåja, vi packades på tillställningen. Vagnarna såg ut precis som om man satt ett stort baktråg på 4 ofantliga hjul. Ni kunde tro det var tröttsamt sitta trångt och illa i sol och värme. Och alltid någon av barnen i knät. Men vi kom dock andra dagen 11 på natten till staden Lake Sibley. Och då vi till sist kom fram och tänkte få se åtminstone så många hus som en liten by, så bestod staden av 2 större och 2 mindre hus. Säger 4 hus. Vi försökte att åka hit igen. Då var det en man som hjälpte oss. Så vi kom först till Danmark. Sen fick vi åka hit.
Sen vi var här mellan... Mellan 6 och 7 månader vi var gömda här i början. Polisen visste inte att vi var här i Sverige. För vi var rädda att de skulle skicka oss tillbaka igen. Jag var mycket rädd att jag blev skickad tillbaka. För jag visste inte vad kommer att hända med oss. Om det hade varit inte krig och det hade varit lugnt och sådär. Det spelar ingen roll för mig. Vi kunde åka. Men eftersom det är så orolig så. Så småningom började de amerikanska myndigheterna att begränsa invandringen. En läkare gick ombord på båtarna och undersökte alla före ankomsten till hamnen. Det ställdes krav på att tillstånd och kontrakt skulle vara i sin ordning, annars skickades man tillbaka. Så här skriver en emigrant i sitt brev hem. Det var nära 100 stycken som inte fick landstiga. Och vi blev behandlade som om vi varit kreatur. Knuffade och körda i varje hörn. Så det är inte så storartat som de säger. Jag hade mycket hellre gått som sjöman och seglat mig över än att resa som emigrant. Inte var det så svårt för mig. Men stackars de som hade barn med sig. Jag tyckte det såg ynkligt ut hur de blev behandlade. Goda kära mamma. Tack. Så innerligen tack för mammas brev. Ack vad det är en glädje att åtminstone så kunna samtala med varandra. Och få underrättelser från varandra. Ja, vad jag blev glad då jag såg Sandbergs vackra stil och Svenstorps poststämpel. Ja, om inspektor von Sydow visste då han sätter Svenstorps poststämpel på breven till oss, hur gärna vi ser den stämpeln, satte han säkert 2 eller 3. Vi har börjat bygga på ett litet hus åt oss. Grunden är lagd och källaren är gravad under en del av huset. Det är idag Hugos 15:e födelsedag. Men inte har det ännu synts som någon födelsedag för honom, stackaren. Varken födelsedagskaka eller födelsedagsbord. Och trasiga och smutsiga går nästan alla. Ty det regnar idag. Och då är här mer än vanligt otrevligt i skjulet. Ty ännu dröjer innan vi får huset färdigt. Ack, jag har redan börjat längta så mycket efter er alla. Och jag tycker det vore så roligt att kunna förtjäna mycket så att jag kunde få resa till er igen. Men ack, det vill så mycket till. Jag ser er så väl i edra hem, var och en. Och jag tycker liksom jag snart skulle kunna springa till er och taga er i famn. Ack, vad det är skönt att kunna hålla av. Jag är rädd jag skrivit allt för många ack. Men skulle Herman Billing göra någon anmärkning häröver så säger honom här är sådan tropisk värme att man säger både ack och o många gånger om dagen.
De första 7 månaderna vi var gömda, ingen visste att vi var här i Sverige. Och efter 7 månader, då hade de beställt tid hos polisen och polisen har förhört både mamma och Teodora. Och vi fick den här gula kortet som alla får. Och vi skulle vänta på besked. Och så vi fick första utvisning. Sen efter några månader andra utvisning. Sen efteråt tredje utvisning. Till slut de grep oss igen och körde oss till Göteborgs fängelse igen. De skulle skicka oss tillbaka. Ett skäl till att unga män från landsbygden emigrerade var värnplikten, som innebar usla förhållanden och lång tjänst. Så här skriver en ung utvandrare. Det var inte endast de dåliga arbetarförtjänsterna som drev mig att lämna Sverige. Den långa värnplikten stod som ett hotande spöke och blickade mig i mörkret till mötes. Skadat Amerika, lika skall så långt ifrån. Önskar man sig en av dem, får man strax en 4-5. Ut på mark och ängar, växa engelska pengar. En annan viktig anledning till att utvandringen var så stor kring sekelskiftet var att utvandrarna redan hade någon släkting i Amerika som lockade och så många gånger även betalade biljetten och hjälpte till med alla formaliteter vid ankomsten. Min kära Oliva, denna gång vill jag börja mitt brev till dig. Annars är det merendels till mamma. Jag har nyss varit ute och givit Georg och Oliva mjölk. Det är 2 små kalvar som bära edra namn, vilket ni får ursäkta. Men det är så roligt samla släkten efterhand, fast den stannar på kogården. Jag bara ångrar att jag genast började därmed. Ty då hade vi nu haft många kära namn. Men gott komma kan. Vi väntar varje dag att gamla mor och Louise skulle föröka världen. Var det allvar att ni fruktar krig i Sverige? Om ryssarna och preussarna kommer till Sverige så kom hit. Kom. Hör ni det? Kom genast. Innan de kommer att bränna och plundra. Värre än vilda indianer. انسان راب ويدكسد قومي بدايم كورو حملة زد بس اي قوة هاويو هاركي خلاص صعب ويو معيشي عدو هاركي طومي سوريا وطومي لبنان عدو سوريا يمعيشي غلبي صعب ويو يعني نقد هات عايشتوا لو حارو لخ موضو نقدونو عايشو وينستي صعب وينقاسي وحنستي صعب وايلة عاثينا مقمو صعب شاغول اختيعاتي يعني هنو أحثينا لبنان عشوينا بلبنان يعني طومي سوريا يبصر هاوي حربان وعيش لو فاش بلبنان استي أنا
1917 drogs Amerika in i första världskriget och amerikaniseringen av emigranterna blev starkare och starkare. Det ansågs fult att hålla fast vid sitt ursprung. Helst skulle man bara tala engelska samt bete sig amerikanskt i övrigt. Barnen utsattes för smälek på grund av sina dåliga språkkunskaper. Tillrop som squareheads eller dumb Swedes tvingade barnen att försöka dölja sitt ursprung. Och så när vi var i fängelse, de skulle göra i ordning papper och sånt för att skicka oss tillbaka. Och så mamma var sjuk. 4 dagar. Hon hade jättehög feber. Över 40 grader. Och så hon fick tabletter. 4 tabletter om dagen. Men de hjälpte inte något. Till slut hon kunde inte... Hon darrade och hon mådde väldigt dåligt. Då fick vi åka från fängelset till lasarettet. Samma då som de skulle skicka oss. Det var tidigt på morgonen, så där vid 6-tiden. Vi fick åka till lasarettet bara för hon skulle få lite medicin. För hon skulle klara sig i flygplanet. Och så när läkaren hade sett henne, hon mådde jättedåligt. Då fick hon inte åka, så läkare. För hon hade inflammation i bröstet. Men de lyssnade inte på läkare. De körde oss igen till fängelse. Efteråt kom ambulans till fängelse och tog mamma igen. För hon kunde inte vara utan behandling. Då fick hon stanna i lasarettet. På 1920-talet genomfördes en lång rad restriktiva immigrationslagar. Bland andra den så kallade kvotlagen. Syftet med den var att minska immigrationen från Syd- och Östeuropa för att gynna invandringen från de nordeuropeiska länderna.
Häromdagen fick vi visit av indianer. Det första jag har sett. Två karar. Den ena är insvept i vit, den andra i röd filt. Med bössor på axlarna och knivar vid sidan. De vore barhuvade med svart stritt hår, flätat i nacken. Små vackra fötter och så välformade ben. Förresten såg jag i dessa så vilda ut och voro är heller vilda. Ida blev så rädd för dem. Men Anna stod helt lugn, tätt vid dem. Jag hade igår eftermiddag besök av ett par amerikanska fruar och döttrar och de stannade till kvällsmat. Den ena flickan hade jag sett sedan första året vi kom hit. Och då nu såg mig, sa hon, var fru Lindgrens händer blivit mörka. Hon beundrade dem då vi strax kom hit. Ja, sa jag, Amerika förskönar ej. Händer och ansikte blir mörka och håret vitt. Ja, så är det. Må endast hjärtat bli detsamma. Så att om vi någon gång råkas i denna världen och vi ej kunna känna igen varandras andlighetsdrag, så känner vi dock varandra i och på våra hjärtan. Herren giv oss alla en god sömn som kan styrka både kropp och själ. Jag ser stjärnorna tindra och karlavagnen lyser så klar. Han sitter nu lågt här, mitt för mitt fönster. Jag vet den sitter mitt för mammas förstugedörr. Ack, ni små klara stjärnor. Må ni endast blicka där på glada, lyckliga människor. Blinka till dem och hälsa dem från mig och säga att jag älskar och saknar dem alltid. Mammas Ida. Jag minns när mamma åkte till lasarettet med ambulansen. Så vi väntade på besked och vi skulle se om hon skulle komma igen till fängelse eller inte. För Josef fick gå ut, för han var dit än. Och så jag fick vänta. Jag skulle se vad skulle hända med mamma. Jag fick inte vara liksom ute. Jag måste vara. Ja, jag måste sitta fast i fängelse. Och sen när kom min storebror, han skulle köra hem mig. Då kom polisen och sa att nu får du stanna här i fängelse tills din mamma blir frisk igen och kommer tillbaks. Och jag var väldigt rädd. Jag frågade polisen liksom hur länge hon ska vara borta. Han sa, jag vet inte. Det är möjligt att hon kan vara borta en vecka eller en månad eller två månader eller tre månader. Men du ska sitta fast här tills hon kommer tillbaka. Och då höll jag på att svimma. Han såg mig att jag mådde dåligt. Så han klappade mig och var inte rädd min lilla flicka. Då hör din bror som väntar på dig där nere. Du får åka hem, sa han. Så jag fick åka med min bror hem igen. Detta är inget aprilskämt utan en indiandans. Indiandansen dansas inte av indianer i Klippiga bergen utan av fredliga svenskar i Stockholms stadshus. Där har man nämligen under stor anslutning firat svenskarnas landstigning i Amerika för 300 år sedan. Bland annat spelade man då scener som gestaltade hur det gick till då svenskarna köpte jord av indianerna och planterade det svenska riksvapnet på amerikansk mark. En tysk hypermodern jagare, Max Schultz, har varit på besök i Södertälje hamn. Anledningen var att i Stockholm och i mellersta Sverige boende tyskare skulle kunna få rösta för eller emot Anschluss. Unga och gamla hade rest till Kringlornas stad där 98% röstade ja.
Nazisternas maktövertagande i Tyskland förde med sig att flyktingar börjar anlända till Sveriges gränser. För att inte riskera sina goda förbindelser med Tyskland kom de svenska och tyska myndigheterna överens om att alla judar som begärde utresetillstånd skulle få ett J instämplat i passet. På så sätt visste svenska myndigheter vilka som var judar och kunde avvisa dem direkt vid gränsen. Vid krigsutbrottet fanns sammanlagt 3000 judiska flyktingar i landet. Det enda jag tänkte på att hur skulle det gå till om vi åkte tillbaka? Vad ska vi göra där? Det är det enda jag tänkte på. Hur skulle vi klara oss där och vad ska vi göra? Vad kommer att hända med oss där? Och, ja, när vi kommer fram till flygplatsen och så där. Mamma var sjuk nästan i 2 månader. Hon var inlagd hela tiden. Hon hade behandling och sånt. Under den här tiden, då hade vi sökt igen till Invandrarverket. Så då fick vi uppehållstillståndet.
min älskade mamma. Det är nu en hel månad sedan jag fick mammas sista kärleksfulla brev. Tack därför. Jag har varit sjuk en tid. Och i synnerhet en natt var jag bra dålig. Men är nu uppe. Fastän jag just dig har mina krafter riktigt igen. Gustav måste själv baka bröd igår. Han både satt i deg, älte och slog upp brödet och bakade det. Och det blev bra. Hade plågorna ej hindrat mig från att skratta skulle jag ha gjort det. Ty det såg så lustigt ut, i synnerhet i början. Ty han var så rädd att få deg på fingrarna. Just nu kom en av grannarnas söner och gav mig 1,5 kanna sockersirap som de själva kokat. Den som var här med sirupen heter Robert Harding och slår sig mycket ut för Olga. Och nog ser det ut som om hon besvarade hans tycke. Herren ser i detta som i allt vilket som är bäst och styr han till det bästa. Den 28 december 1875. Kära älskade mamma. De första dagarna av julen har för oss förflutit i frid och glädje. Magnuses kom hit om eftermiddagen julafton. Och sedan vi druckit kaffe tände vi vår julgran. En stor vacker seder med svenska flaggan i toppen. Och prydd med 24 ljus. Eller rättare vaxbråsor. Samt äpplen, nötter, konfekt och russin. Magnus hade sitt harmonium med sig och så spelade och sjöng vi emellanåt som vi talade om det gamla Sverige och de för oss kära som bodde där. Så hade jag några julklappar åt varje som jag själv fabricerat. Annars var det alls inga. Förutom en pall som Olga och Helge gav åt mig. Helge hade arbetat träet och Olga hade broderat överdraget. Vi var alla glada och jag kände mig riktigt ovanligt lätt till sinnes den dagen. Herren gav mig redan tidigt på morgonen ett glatt sinne i julgåva. وفرقت كي تهرك وطام وحنا يا ليفة يعني دا عائلة عم حدا بينا هرك تشككو وفرق بين دا عائلة وحنا يا ليفة على طول يعني عم عائلة وعملنا عيمة إذن ولنا يا ليفة روحينا ستوش تخيلنا دا ديات Vi håller ju mer ihop, familjerna. Vi umgås mer med varandra som ja, familjer och släkt och grannar och sånt. Här finns inte det. Ja, det finns, jag kan inte säga att det finns inte. Men det är inte på samma sätt som vi har där. Jag har inte många svenska vänner, men jag har lite i alla fall. Jag umgås med lite. De tycker om mig. Utseende. De tycker om mitt hårfärg och sådär. De som jag känner, så jag vet inte vad de andra tycker. För jag har inte råkat ut och... Ja, jag hörde inte någon som kallar mig svärsk eller något sånt. Det har jag inte. Besöksfrekvensen i de amerikanska kyrkorna är som bekant betydligt större än i de svenska. De första pionjärerna som kom ut från vårt land var emellertid mycket måna om att snabbt bygga en kyrka. Den stora Augustanasynoden är ett samfund som vittnar om emigranternas behov av kyrkan. Här vid Irving Park i Chicago kan man 8:30 på söndagsmorgonen få höra svenska talas från predikstolen. Helig, helig är Herren Sebaot. Hela jorden är full av hans härlighet.
Kära älskade mamma. Tack för mammas brev. Ack, edra brev är så goda att få. Det som vore det en av våra bästa andaktsstunder då vi läser mammas brev. Mamma frågade om jag har pilgrimssångerna. Jo, det har jag visst. Och jag läste en för ett par dagar sedan som jag tyckte så mycket om. Den heter Aldrig ensam, nummer 118. Jag tyckte den passade mig så bra. Ack, det är visst gott att ha Guds ord i sitt bo. Men ändå 1000 gånger bättre om vi hade en kyrka att gå ut i. Jag ämnar visst gå ofta i den engelska, men det är i den svensk-lutherska. Och ännu förstår jag er riktigt och det predika. Det är visst gott att sjunga med, men jag saknar en god svensk predikan. Ja, hon gick i kyrkan, men inte varje dag. När det behövdes. Och på söndagar, sådär. Hur gjorde mamma när ni kom till Sverige? Kommer jag att läsa lärkelussvet? Jag tror att jag har skrivit. Kommer jag att läsa en lärkelussvet? Eller för min namn är det svårt. Jag tror att jag har skrivit en lärkelussvet. Kuzano. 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 För i början var det jättesvårt. För hon... Vi hade inte präst här i Trollhättan. Och då gick hon till Svenska kyrkan några gånger, men hon förstod inte något. Så det var inte roligt för henne. Och inte förstod gudstjänsten och sånt. Men nu vi har fått präst och vi har kyrka varje söndag. Och så... Ja. Känns det viktigt för mamma? Kommer mamma hem och kommer att hissa den nu? Ja. Alla blir stolt för det. För kyrkan är jättebra. يا من المراني شوم شي حوات اذا بشت الوذغ بدنون برحمي واتقبل مني عمل سخدودك ليس دم غير وزيغ وبرتك سيدة دم رحمون وذويد ما عطرون وسبي Är det svårt att lära sig svenska? Det är jättesvårt. Vi kan ju förstå några ord, men vi förstår inte allt. Och det är svårt att lära sig det också. Men eftersom vi har ju alla barn runt omkring oss. Mm. Och de kan ju språket. Så vi, liksom, vi har inte så stort problem som. Man har väl i telefon och lyckhjälpen. Jag har försökt, ja. Mycket att lära mig, men det går inte. Azan li madrasas till och jag fina med dig aden. Kutter reshina latifni hull och jag fina. Jag gick i skolan, men ändå det hjälpte inte. Jag lärde mig inte något. För man har ju mycket i huvudet. Så det är svårt för oss att lära sig språket. Min kära Oliva. För ett par dagar sedan
mottog jag ditt senaste brev. Jämte mamma säger jag avslutade. Mina små flickor vandrar nu varje dag i skolan och läser engelska. Och bära sin lilla bläckspann med middag uti. De är bra trötta om aftnarna då de kommer hem. I synnerhet Anna. De har också lite mer än 2 engelska mil till skolan. Mina små stackare får ej lära annat än engelska. Ty jag har aldrig tid att läsa något med dem. Men de har lust för att läsa. Så de läser inte alena hela dagen i skolan. Utan sedan de är och komna hem får de genast tag i andra engelska böcker och fortsätta. Ni må tro det är lustigt när jag ska ut i något ärende hur jag ska reda mig med engelska. Det sker med både ord och tecken. Men hur det är, så till slut förstår man mig. Sedan vi först skrattat lite, både på engelska och svenska. Det lever ett behov av att hålla kontakt med ursprunget, med arvet från Sverige. Och det är endast när man befinner sig här ute bland alla ivriga frågare som man riktigt förstår hur betydelsefull den kontakten är. Vi uppfattar inte som någon falsk känslosamhet när man ber att en flicka ska försjunga en av de sånger som betytt allra mest. Man måste vara som svensk i skolan och så vara som arabisk hemma. Framför mina föräldrar kan ju inte vara svensk. Vi pratar inte svenska hemma. Vi pratar ju vårt hemspråk. Mitt hemspråk heter serioja, arameiska. När jag går i skolan jag måste visa mig att jag är som svensk, va? Annars de pratar inte med mig. De tror att jag är. Det var svårt. För jag hade alla mina kompisar till exempel. De gick på disco och sådär. Jag kunde inte. De frågade mig varför du följer inte med oss. Ja, men jag vill inte. Och sådana saker, va? Du vågade inte säga att dina föräldrar inte låter dig gå på disco. Jag vågar säga. Men vad tror de om oss? De kan inte förstå våras liv. De kan inte förstå hur vi lever. Hur vi har varit uppfostrade. Hur vi har vuxit upp. Det är på ett helt annorlunda sätt. Jag kan inte förklara allting för dem. Ni som är från Trollhättan, jag har skänkt Trollhättans stad några... Ja, det är ett par bänkar som står uppe där. Tingshuset. Ja. Vi har skänkt till Trollhättan här. De kallar det Trollhättans söner och döttrar, där klubben vi har där i Worcester. Ja. Ni är mycket många svenskar som bor där i Worcester. Jo,
Det brukar vara 32 000 svenskar där. De gamla svenskarna är ju mest dött ut, men det är ju många som är födda av svenska föräldrar. Men det språket, det språkar de inte mycket över det nu, svenska. Det har gått över till amerikanska språket nästan alla. Min kära mamma. Det är länge sedan jag skrev till mamma. Men vill idag ändå skriva några rader. Och egentliga orsaken därtill är att Hugo i förrgår hade brev från Wilhelm Lindgren som bad honom komma hem till Sverige, till honom, i början av augusti. Således, och om det är Guds vilja, får han snart återse er alla och framföra muntliga hälsningar från oss. Herren give det måtte bli till Hugo sanna väl han får återvända till Sverige. Det kommer att kosta på att se Hugo resa, och en saknad blir det alltid, i synnerhet för Lindgren. Ty han har ändå varit den väsentligaste hjälpen, fast han ibland haft sina idéer för sig. Men rättrådig är han, och Gud låter honom aldrig vika därifrån. Jag tycker det är så underligt att jag tänker på att mer än 7 år är gångna sedan jag såg er alla. Jag tycker det skulle ej vara fjärdedelen av denna tid. Alldeles rakt upp över våra huvuden tindrar Karlavagnen så klar. Då man står på mammas trappa har man den ett gott stycke framför sig. Jag blev så glad då jag såg samma stjärnor här. Ack, hemmet, hemmet, det gamla kära. Nej, mamma kära, jag kan ej skriva denna gång. Jag är liksom en utkramad svamp. Skriv snart. Mammas brev är fulla av saft och kraft och glädja in i själen. Mammas egen Ida. Man har ju alltid hemlängtan. Det har man. Man glömmer inte sitt land och liksom alla släktingar och grannar som vi hade och hur vi levde och så där. Man har ju det i minnet hela tiden. Och det fattas något hela tiden om man bor här och man lever här. Ändå det känns att det fattas något. Är det så även för dig som har kommit hit så pass ung? Även för mig, ja. För jag gick ju i skolan där 8 år. Så jag hade mina kompisar och jag hann nog leva där en hel del. Så det går inte att glömma. Man har det hela tiden i hjärtat, i minnet. Detta är ofta den miljö som de flesta börjar i efter ankomsten och som de flesta blir kvar i. Det här är Svenska Kullagerfabriken i Göteborg som svarar för en inte föraktfull del av vår nationalinkomst. 38% av arbetskraften här är utlänningar. Från 7:12 på morgonen till 4:30 på eftermiddagen står man vid olika slags maskiner. Man behöver inte tala med maskinerna. Man kan följa sin del av produktionen utan att säga ett ord under en lång arbetsdag. Hur kan man lära sig det? Apri e togli fuori, introduci e chiudi, inserisci l'anello. Det här är en ung italienska utan kunskaper i svenska. Hon kan inte läsa broschyrer eller skyltar. Men i hörlurar hör hon på sitt eget språk
Om och om igen upprepas det handgrepp hon ska göra för att klara sin del av produktionen. Dag efter dag står hon med lurarna. Hennes arbetsprestation ökar tills den godkänns. Då flyttas hon till större hall, ställs vid egen maskin, blir en värdefull kugge i maskineriet. Vi befinner oss på den plats i USA som jag inte tvekar att kalla den svenskaste av alla. Just det. Välkomna till Lindsborg i Kansas. Som i mer än 100 år har kallats Little Sweden, eller Lilla Sverige. Och som är ovanligt väl försedd med en i USA mycket populär svensk symbol. Kära, älskade mamma. Mamma kanske länge väntat på brev från mig innan Hugo kom. Men nu hoppas jag han lyckligt anlänt till er med både brev och hälsningar. Nu är även jag mormor. Och Olga och hennes lilla flicka hälsar så hjärtligt till mormors mor. Olga kom hit till oss, då jag tyckte hon ej kunde få någon ordentlig passning hemma. Och så föddes den lilla 10 augusti. Och det är oss att krya båda två. Gudskelov att jag varit frisk denna tiden, då jag haft mer att sköta. Moron Kadisha, Rehavasim, Shatavim, Shimon, Kadisha, Method Bab, Doc Gabriel, Beshma, påskdagen 1880. Älskade mamma. Mamma, Hugo har tillbjudit oss ett hem nästa år. Och vi har antagit att nu är allt beslutat. Att om Gud vill reser vi hem till Sverige nästa vår, så tidigt som möjligt. Jag undrar så mycket om det så är Herrens vilja att vi då skulle vända hem igen. Ibland liksom bävar jag tillbaka. Dels för själva resan. Dels av fruktan att ej finna er alla så som jag lämnade er. Det vill säga att känna mig främmande mitt ibland er alla. Men varifrån kommer dessa tankar? Jag vet de är oriktiga. Och ändå kommer de nu så ofta och grumla.
Mina små flickor talar med glädje om en resa till Sverige. Och naturligtvis medan de hört mig längta dit och bedja därom. Jag kan inte riktigt fatta detta ännu. Och dock likväl, då du nu efter 10 år kommit så nära, känns det svårt att skulle lämna 2 barn kvar. Olga, stackars Olga, kan jag väl knappast då hoppas återse. Fast för Gud är ingenting omöjligt. För Helge hoppas vi finna något i Sverige, om han följer med. Fast till att börja med tyckte vi han gjorde bäst ut i att stanna här. Och således har jag ju de båda att säga farväl åt, vilket jag redan tycker mig känna smärta av. Det ska alltid vara något störande i vår glädje i denna världen, så att vi jämt skulle påminnas om att här är jag vårt eviga hem, utan att vi jämt är på resan stadda med ständiga farväl. I mitten av 80-talet börjar ett flertal spontana flyktingar att anlända till Sverige. Många av dem kommer via DDR till Trelleborg. För att inte riskera sina goda förbindelser med Sverige går östtyska myndigheter med på att stoppa strömmen av asylsökanden redan i DDR. När färjan från Sassnitz kom till Trelleborg i morse fanns 10 flyktingar med. Befälhavaren på båten hade samlat in deras pass redan när de steg ombord och passen överlämnades till den svenska polisen när färjan angjorde hamnen. Så långt fungerade överenskommelsen mellan myndigheterna DDR och Sverige. Men inresevisum hit, det saknade de 10 flyktingarna från Iran och Irak. Trelleborgspolisen tror att de här är de sista som kommer på det här sättet. De är eftersläntare och släpps igenom ändå. De 10 flyktingarna som nu kom med färjan togs om hand av passpolisen och fördes till förhör. I väntan på att utredningen om deras motiv för att komma till Sverige blir klar har de inkvarterats tillsammans med de 85 som kom i helgen. Och polisen kan redan nu konstatera att flyktingströmmen har minskat. Inte nu, för jag kan inte återvända. För jag har ju alla barn. För jag har ju alla barnen här. Och så de har inte gjort militärtjänsten. De kan inte åka tillbaka. Jag tänker inte återvända själv, liksom ensam. Utan barnen. Skulle du vilja återvända om det vore möjligt? Gärna, för min del. Om hela familjen återvänder jag. Men inte själv, ensam. Säker. Men jag kan inte lova dig. Då vet jag inte om mina barn vill åka tillbaka. För barnen har mer frihet här än
där hemma. Men sen vet man aldrig. De får åka liksom först och hälsa på och se om de trivs. Sen kan de bedöma om de vill åka eller inte. Jag har en stark längtan hem. Det har jag. Livet där är ju annorlunda. Vädret är ju annorlunda. Klimaten är ju annorlunda. Folket är ju annorlunda. Allting. Den 16 januari 1881. Min goda, älskade mamma. Detta blir väl det sista brev jag skriver härifrån Amerika till mamma. Så jag har nu mer att sköta än jag begriper hur jag ska hinna med. Men det går väl på något sätt. I medio nästa månad har vi tänkt ha auktion. Och sedan reser vi så småningom. Vi stannar ett par dagar i Kansas City hos Olga. Så skulle vi se Niagarafallen på resan till New York. Och sedan kommer vi på oceanen. Det blir en kall, stormig tid igen, räddes jag. Då vi åter skulle fara över det stora havet. Men Herren kan bevara oss där, lika väl som här. Och således borde vi ej räddas. Och dock känner jag en viss ängslan, då jag tänker på denna långa resa. När vi kunna vara i Sverige, om Herren bevarar oss dit, vet jag ej. Men tänker att i medio april skulle vi kunna få återse varandra, om Gud vill. Det blir då 11 år sedan vi lämnade Sverige. Och nog kommer vi alla att finna varandra förändrade. Åtminstone till det yttre. Herren har varit bra god som låtit oss behålla mamma så länge. Hur tomt och fattigt skulle det ha varit att komma hem och sakna mamma eller någon av syskonen. Herren vare tack och lov för sin stora godhet. Han skydde och bevarade eder alla mina kära. Och låt oss än en gång förena våra röster i lov och tack. Mammas Ida. Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts and keep them on until the sign is turned off. Kindly observe the no smoking sign. Thank you. Mina damer och herrar, vill ni vara vänliga att spänna fast säkerhetsbältena och behålla dem fastspända tills skylten fasten seatbelts har släckts.